På er och varmt välkomna till ett mycket soligt och varmt och skönt Åbytravet. Jag och Sören, men jag har lagt oss i solstolen här. Ja. Ja, vad har du för solstol hemma? Nej, egentligen har jag ingen vad jag vet. Nej, det har jag inte. Jag slängde nog när jag flyttade då, du vet, för ett tag sedan. Jag har tänkt att köpa nya, men jag har inte hunnit med det än. Jag har inte ens tänkt tanken. Nu skrattar Peter Ingves åt oss där när han åkte för... Peter Sadell. Sadell, förlåt. Jag säger fel kusk. Men du får liksom slappna av lite och flöta ut det lite så du känner dig bekväm. Ja, men jag vill hellre sitta ordentligt så jag kan läsa programmet. Ja. V86 är dagens huvudspel. Vi spelar bara på Åby. Det är alltså inget delat spel. V86 Express. Det finns inte, utan bara alla lopp på Åby. Så kommer det vara under sommaren nu. Vi är jätteglada över de hästarna som väljer att komma hit idag. Och vi börjar i lopp nummer 3 som startar klockan 19.20, är alltså inlämning till V86. För er som är lite nya här, tänk på att man behöver registrera sig innan man spelar på ATG.se eller i våra totokasser. Det kan man göra här, men gå i tid helt enkelt till luckan. V86 av din 3, Sören. Favoriten enligt många är nummer 2, Senio. Ja, det verkar bra. Den har ett bra spår och Alexandro Gocciadori har väl lärt oss att hans hästar är riktigt farliga. Så jag tror ju att det är rätt favorit, det tror jag. Det var en försiktig formulering att vi har lärt oss att Alexandro Gocciadoros hästar är riktigt farliga. Ja, ungefär så. Så att det är först och främst rätt favorit för mig. Men sen kommer jag att gardera eventuellt köra den US, där vi brukar ju passa mig i det upplägget. Om vi garderar så garderar vi med? Ja, nummer 8, Thai Highway, har ju väldigt bra meriter när den är på topp. Men det tog ett tag innan han kom riktigt i kanonform i fjol. Så att jag kan tänka mig att det behövs några lopp nu också. Det låter även så från Västergård som att det eventuellt ska behövas några lopp. Så att det får vi nog räkna med. Så då kan ju... Nummer 4 där, Taekwon Deo, var lika farlig. Och eventuellt nummer 3, Filor Sisuen, var också intressant. Speciellt när han skulle kunna lura Senio på ledningen. Och sen har jag väl fortsatt lite käpphästtankar om att jag liksom hänger på... Vad kan du förklara käpphäst för oss som inte är i ditt huvud? Då tänker vi käpphäst, en sån som har mellan benen och så springer man ju. Nej, men det är en sån där man liksom inte släpper, utan man vill vara med när den vinner. Och det är nummer 11, Jefferson.com, som ju kom med en fin spurt senast, eller bra slutvarv senast. Och skulle den ha positionerna med sig så kan den eventuellt vara en överraskning idag. Du har inte nämnt fältet näst mest sträckade häst. Nummer 4, Taekwon Deo, som är andrans favorit. Men alltså, hur nämner du den? I vilket ordalag egentligen? Den nämnde jag ju att den var tredje hästen. 2, 8, 4 pratade jag om i början. Och sen nämnde jag nummer 3. Och sen hänger jag på käpphästen 11 för att inte missa dem som det rimligtvis står emellan. Glöm inte käpphästen alltså. Du, vi vänder blad, Englund. V86-2, det är ett lärlingslopp. Där kör framtidens stjärnor. Och klarast lyser denna afton. Nummer 5 där, Maserati Woodland, trycks väl till ledningen ganska tidigt. Och sen är det väl den hästen att slå. Så det blir min första i loppet. Men båda Peter Untersteiners, nummer 7 framförallt, Vinci IM, och nummer 6... Amusement är väl tidiga, och sen låter det halvbra på Love No More från Vejon. Har vi pratat om nästan allihopa, som du märker. Ja, men det är väl inte fel om man behöver sträcka allihopa. Ja, precis. Men det går även att köra en hel del på Maserati Woodland där. För jag tror ganska mycket på den. Jag tror det blir det upplägget att han trycker sig till spets i första sväng och sen är det den. 52% av insatserna. Ja, visst. Ja, det är väl det jag hade räknat på att han skulle ligga där. Jag förstod att jag skulle prata om en som var spelad på runt 50 plus minus. Nummer 2, Lacheri, blir intressant. Första i Petri Puros regi. Det har jag alltid respekt för. Så att, men som sagt, nu har jag pratat om... Jag säger att alla 6 hästarna har chans på något sätt. Lika stor favorit, nära 52%, är nummer 8, Selig Bi i V86 avdelning 3, England. Ja, det är ju det där loppet på Värmo senast var ju rent makalöst bra. Och sen är det ju en brorsa till Twister Bee, så att den har ju lite att komma med. Det ska vara en svårslagen favorit, tycker jag. Tyvärr inte sett den än då, men det kommer väl. Kommer du spika? Ja, jag måste ju lösa mitt... Ja, US gillar jag ju mest. För jag kommer ju grundsäker på nummer 5, High Into the Sky, i nästa lopp. För den går ju ner i klass dessutom. Den slapp ju möta Sandalav senast.
För det var ju den som skulle utmana High Into the Sky. Och den hoppar ju bort sig, har den plumpen i sin rad nu. Sandalav, den har ju vunnit alla andra lopp nu sista fem. Nu är du väldigt svår att tyda här. Selig Bi i V86 avdelning 3. Den hästen är bra. Du kommer köra en U-häst, men om man vill ha någonting mer där bakom, då får du inte börja prata om andra lopp och andra hästar. Okej, jag kan formulera mig lite mer då. Nummer 10 där, Avantgarde, var riktigt bra i kvalloppet senast. Gör en intressant start i Robertsberg när de gör comeback med den här idag. Vart borta ungefär ett år. Kristoffer Eriksson, alldeles utmärkt travkusk. Så att jag tror nog att den är med någonstans där framme. Och det är nog den som dyker upp närmast Selig Bi, det tror jag. Nummer 1, Come Turf, är väl inte så tokig. 2% på den? Ja. Ja, det är lite, men den ska nog inte vara över 10, det tror jag inte. Så bra är den inte, men i jämförelse med favoriten alltså. Men 2 är ju skrutt lite, helt enkelt. Skrutt lite? Alltså det är så där lite som man inte ens behöver tänka på dem, men det bör man göra om man garderar. V86 avdelning 5, det är ett försök till bronsdivisionen i STL. Här sa Sören i tidigare veckan att här har vi ett lås. Det är alltså 2 hästar man kan sträcka, så klarar man sig i loppet tack vare de här 2 hästarna. Du sa 4 Sir Henry P. Hill och nummer 7 Ad Hoc. Ja, jag tycker hästarna är väldigt bra i ordning. Sir Henry P. Hills upphämtning efter galopp senast var helt enkelt ruskigt bra. Och Ad Hoc har ju följt nu det här årets start och det ser fint ut. Så att jag tror ju de är farliga. Sen är ju Martin De Boss tidig, men den har ändå minusläge på sitt bakspår där. Så att det kan krångla till sig. Så det går att chansa på 2 något mindre då, som inte är jättehårt spelade. Och det är nummer 4 och 7 i det loppet. De som sträcker favoriten, 2 Pasto Power, säger du vad då? Ja, jag ger honom inte jättechans i det här loppet. Visst har han chans, den så med ett spetsläge. Kommer verkligen få sträcka ut den här gången hela vägen för att klara loppet. Jag tror inte riktigt han tål det, så att jag utgår ifrån att han inte vinner, men jag kan heller inte säga att de som tror på den ska ju naturligtvis tro på den, så bra är den ju. Men jag har ingen rätt jättefeeling, så ska jag säga. De som tror på den ska givetvis tro på den. Man ska inte svika sina hästar man tror på, det är så jag menar. Nej. 86 avdelning 6, 1 Asia och 2 Ecuride. Är 2 stycken 3-åriga hästar som möter äldre hästar. Och här har du statistik baserat på ditt travintresse sedan 1953. Ja, nu ljuger du lite grann. Jag började 1960 ordentligt i travet. Och jag har väl inte statistik sedan dess. Men sen vi säger tidigt 70-tal har jag väldigt mycket statistik. Vad säger statistiken, vad jag ville komma fram till? De kommer alltid underläge, 3-åringar mot äldre, och de brukar få det svårt på något vis. Det är inte omöjligt att de gör ett jättebra lopp och att de eventuellt står där som vinnare någon gång, men de är livsfarliga att spika. För det är alldeles för liten träffprocent för att det ska vara bra att spika. Här säger du gardering på 2 EQD som är sträckad klart mest i loppet alltså. Ja, det är en jättefin häst, men den får sträcka ut idag för att slå det här gänget. Nummer 2, Karotin, låter det ju bra på från Kondra Luga. Nummer 3. Den är ju bara bra i starterna där den har gjort innan den dök upp hos Kondra nu. Och nu ska den vara bra i träningen inför det här och en jättebra häst. Och nummer 10, Typhoon Face. Den är ingen rolig häst för en 3-åring att ta emot. För den är hård och tuff och det är Colgjini-stallet som kommer med den, och då kommer den att vara riktigt bra. De gjorde en del ändringar senast som föll väl ut. De kommer nog att justera ytterligare idag. Så den är en riktigt farlig häst idag. Typhoon Face. Nummer 10, Typhoon Face. Jag kanske får släppa nummer 4, Pinto Bob, en gång innan jag dör. Men det finns någonting i den här hästen som kommer komma. Ja, nu kommer den ju från Sundsvall. Den har stått på den filialen ett tag. Och dykt upp här nere igen. Nu får vi se hur pass den är. Ja, jag säger inte mer än en lite lagom fidusaktig chans. Jag tror inte jättemycket på den. V86 avdelning 7, det är dagens dubbel, avdelning 1. Ett 4-åringslopp för ston. Där din första häst heter? Det är ju nummer 3, Rebella Matters där. Frode Hamre sätter upp Björn Goop. Ska väl lägga på jänkavagn idag. Och den har startat från mycket svåra lägen på slutet i Norge där. Och så har inte varit seger varenda gång. Men idag blir den blir inte lätt att stå emot när Björn Goop sätter den i spetsen tidigt. Så tror jag. Det är många bra spikförslag från dig idag. Ja, det är det. Det går att få ihop ett bra ursystem på allt detta.
Appaloosa är sträckat till 2%. Ja, det är lite. Den hästen tror vi ju att det ska kunna vara riktigt bra under det här året någon gång. Det är en stark och bra häst, går alltid bra slutvarv. Har väl inte riktigt följt upp den där fina årsdebuten. 19 januari gick den strax över 10 sista 800 i tredje spår med full fart över mål. Den har inte riktigt löpt upp till det i de tre senaste starterna. Men det kommer snart, och huvudsaken är ju att hon är kanonbra i storkampionatskvalerna. Eller är ytterligare en vecka till. Spår 8 två gånger rad på slutet. Ja, den har inte haft någon fördel överhuvudtaget. Det ska vara en stark spurtare. Vi knyter ihop säcken i V86 avdelning 8. Här är det 15 hästar med. Det är ett storlopp. Och nu har vi pratat om favoriter och lite hit och dit och lite hit och dit. Att det kanske är rätt så enkelt på V86 idag. Vilket man aldrig ska säga, för det blir ju sällan enkelt. Ja. Men är det här det händer? Det kan det vara, men jag tycker likadant är att nummer 5 Miss Silver är en sån där som man kan använda som US. För så får man ju med väldigt många på garderingslappen då, så att det kommer att passa mig bra. Jag ser ju att nummer 12 är intressant på grund av att den har gått ner två spår, så programmet spår från 12:e till 10:e spår har den ju där i bakvolten andra ledet, och det är rätt stor skillnad faktiskt. Så att det blir mer och mer min farliga outsider i loppet. Bra, kommer med bra prestationer från senaste starten också. En kor unsiso alltså. Ja, en kor unsiso, och Peter Ingves gillar jag när han sätter sig upp bakom sådana här hästar. Det är alltid väl kört lopp ifrån hans sida. Så han gillar jag som en skrällkusk. Jag frågar Magnus Dahlén som tränar Elva Grace River. Vill du byta häst med någon? Vad tror han svarar på det? Han sa nog ganska säkert nej, jag vill inte byta häst med någon. För han gillar den där, det har jag hört tidigare. Så att jag tror svaret var nej, jag vill inte byta. Vad sa han? Han vill absolut inte byta. Till och med absolut, ja. Det ser du. Okej. Nu ska vi spela ett system. Och inga U-hästar och inget krångligt här. Vilka är de två bästa spikarna? Vilka hästar har högst sannolikhet att de vinner? Jag tror ju High Int och det ska ge närmast 100% utav dem. Och Selly B är ju mycket nära en mordvinnare om den är felfri. Går den som är i Finland så är det uppvisning på gång. Det är jag ganska säker på. För det var ett grymt bra intryck där. Och det försöker jag säga med så mycket eftertryck som möjligt. Mm. V86 börjar alltså i lopp nummer 3 klockan 19:20. Är man ny på HB så bör man registrera sig innan man spelar i kassan och vara medlem på ATG alltså. Och det kan man göra inför loppen, så går det lite fortare om man går fram och spelar. Stora frågan är om ska vi sitta kvar eller ska vi gå ur? Jag vill nog väldigt gärna gå ur så jag kommer upp ordentligt så jag får en bra blick över banan. För den här ställningen vill jag nog inte sitta i när loppen går. Det är nästan som en travkusk i en sån här jänkavagn. Vi ligger... Ja, du kan köra som Peter Unterstein gör när han mår som bäst nu resten av dagen. Men jag sätter mig lite tryggt, ungefär som Flemming Jensen sitter och bara håller i tömmarna och kör när det är dags. Och då kommer vi med bra speed. Eller vad säger du, Reinhard? Absolut. Ja, det hör du. Integrerar publiken live här också. Ja, efter lopp 4 kommer vi ha en publiktävling idag. Man går in och laddar ner appen Kahoot med 2 O eller går in på kahoot.it. Så kommer vi låta ut ett riktigt schysst hederspris faktiskt. Så efter lopp 4, publiktävling. Nu ska jag och Sören resa oss upp och då är det dags att stänga av kameran.